Gruppspelet i Viking Cup fortsatte på lördag morgonen klockan 9 med grupp B. Och första matchen spelades mellan IFK Österåker och Danderyd. Och det är Österåker som tar ledning med 1-0 efter ett snyggt anfall. Målskytt nummer 8, Payman, med en snygg klack. Mer Österåker och nummer 10, Velat Kavak, försöker. Men Martin Persson håller Danderyd kvar i matchen. Martin Persson fortsätter att övertyga och här räddar han skottet från nummer 3, Valentin. Payman är nära att bli tvåmålsskytt, men hans skott går utanför efter ett snyggt väggspel. Danderyds bästa målchans kommer en bit in i matchen då nummer 7, Fredrik Pedersen, träffar stolpen. Men kvitteringen skulle komma en stund senare och det är snyggt. Kenny Jonsson spelar klapp-klapp med Oliver Wissing och det står 1-1. Martin Persson fortsätter att hålla Danderyd kvar i matchen och här sparkar han undan bollen framför fötterna på nummer 6, Jonathan Palmgren. Och till slutet av matchen får Danderyd mer att säga till om och Kenny Jonsson försöker, men Sonny Nordengrim räddar. Jonas Paste skjuter på distans och Oliver Wissing får ju upp ett mål. Men 1-1 står sig tiden ut och matchen avgörs på straffar för att skilja lagen åt ifall de hamnar på samma poäng vid sluttabellen. Det hela slut med att Sonny Nordengrim avgör för Österåker. I matchen mellan Viggan lag 2 och Frej är det Viggan som börjar bäst och Christer Dahlgren skjuter över från nära håll. Bättre går för Gonzalo Maturana som gör 1-0 till Viggan. Jocke åker på en lårkaka men domaren lämnar fördel och Christian Frebe kommer fri. Men nummer 8 Anton Roles kan rensa på mållinjen. Esmer pekar mot mål. Och det blir också mål, 2-0 till Viggan. Mer Viggan och mer Esmer. Men den här gången räddar David Jespersson i Frejmålet. Frejs fetaste chans kommer i mitten av matchen då nummer 19 Marcus Hellgren får en fot på bollen. Men Kajan i Viggan målet räddar. Christer bryter en Frejpass, men det blir farligt i alla fall. Esmer spelar till Jocke som träffar stolpen. Men en stund senare får Jocke revansch på en hörna. 3-0 till Viggan, som också blir slutresultat. Nästa match gick mellan Viggan och Danderyd och Gonzalo skjuter när Martin Persson räddar. Benjamin Frost sträcker sig fram, men bollen går utanför. Gonzalo tar sig fram men stöter på patrull och till slut så kan Martin Persson få bort bollen. Esmer försöker, men skottet täcks till en hörna. Men till slut så kommer 1-0 till Viggan. Jocke passar till Frebe som passar till Niklas Lindberg och 1-0. Danderyd jobbar sig in i matchen och bollen kommer till Jonas Pasti. Men Jonte Lombard kan täcka. Så det står det 1 minut av matchen. Slutminut och bollen kommer återigen till Pasti, men Kajan räddar. Danderyd slutforcerar och närmare en kvittering än så här är svårt att komma. Men det slutar alltså 1-0 till Viggan. Detta gav Österåker ett ypperligt läge att gå vidare, men Frej chockar genom nummer 9 Filip Karlsson och 1-0. Österåker försöker, men målvakten David Jespersson är med på noterna. 3-1 läge för Österåker med Valentins skott tar i stolpen. Frej startar ett anfall och zigzackar sig genom Österåker försvaret och nummer 17 Axel skjuter i stolpen. Frispark från nummer 9 Gesim Veseli. Skottet går utanför. Istället kommer 2-0 till Frej och Österåker försvaret inte med på noterna och nummer 10 Adam Lindholm rundar Sonny och gör mål. Matchen slutar 3-0 till Frej, något som får Danderyden att vrida på huvudet. Nästa match var nämligen mellan Danderyd och Frej, där vinnaren skulle gå till slutspel. Och det är Danderyd som börjar bäst. Målskytt nummer 5, Hannes Hegmar. Filip Karlsson fintar Anton Jonsson, men skottet går utanför. Istället kommer 2-0 till Danderyd. Målskytt återigen nummer 5, Hannes Hegmar. Sedan kliver Jonas Paste in i handlingarna och här gör han 3-0 till Danderyd.
Jonas Pasti gör 4-0 och här gör han 5-0 och noteras för ett hattrick. Och det slutar alltså 5-0 till Danderyd. Sista matchen i grupp B spelades mellan Viggan och Österåker. Och Österåker var tvungna att vinna med 7 mål för att gå vidare. Christian Freby hittar en fin passning till Jonathan Lombard. Men skottet räddas. Österåker väljer att spela högt med sin målvakt. Något som straffar sig. Då Jocke Tunström gör 1-0 till Viggan. Frej kvitterar dock omgående efter 4 försök och till slut så kan nummer 6 Jonathan Palmgren få in 1-1. Österåker hörna som slutar med friläge för Viggan. Christian Freby spelar Jonte Lombard som snyggt sätter 2-1. Sedan är Esmer nära att lyckas med en volley, men lobben räddas i sista stund. Slarvigt Viggan byter på en hörna, vilket straffar sig direkt och Gesim Veseli kvitterar till 2-2. Det blir också 3-2 till Österåker, målskytt återigen nummer 9 Gesim Veseli. Dåligt hemjobb av Österåker, vilket ger ett bra läge för Viggan. Men Jonte Lombards skott går ju utanför. Matchen slutar dock 3-3 efter att nummer 10 Moas Chalabi kvitterat för Viggan. Detta innebar att Viggan lag 2 vann gruppen före Danderyd. Viggan till kvartsfinal och Danderyd till åttondelsfinal. Grupp C började med det intressanta mötet mellan IFK Stockholm lag 1 och Enebyberg. Och det är Enebyberg som börjar bäst. Nummer 8 Abdi Salaha gör 1-0 till Enebyberg. Det blir också 2-0 till Enebyberg. Målskytt nummer 9, Fille. Matchen slutar 3-0 till Enebyberg. Målskytt återigen nummer 8, Abdi. Efter ett snyggt väggspel. Matchen mellan Ursvik och Rydbo innehöll mängder med frisparkar. Och här får vi se en 10 meters straff som Johan Gardner sätter. Och 1-0 till Rydbo. Med Rydbo och Claes Birgesson skjuter i stolpen. Sedan är det Ursviks tur att få en straff från 10 meter då Rydbo drar på sig 6 stycken frisparkar. Men nummer 10, Eddys straff tar ju i stolpen. Mot slutet kan Rydbo avgöra genom att göra 2-0. Målskytt nummer 7, Tommy Söderlund. Matchen mellan Enebyberg och Ursvik börjar ett bra tempo och Enebyberg skjuter matchens första skott. Ursvik svarar med 2 stycken målchanser, men Mehmet i Enebybergsmålet klarar första och på andra skottet behöver han inte ingripa. Och det är också Ursvik som gör matchens första mål, målskytt nummer 19 Sam Tilili. Men Enebyberg replikerar omgående och nummer 10 Daniel Eriksson kan kvittera till 1-1. Abdi Salaha som gjorde 2 mål i Enebybergs första match prickar här stolpen. Det slutar 1-1 och för att skilja lagen åt så blir det straffar. Enebyberg sätter. Men Ursvik missar. IFK Stockholm som förlorade sin första match var piskade att vinna mot Rydbo. Och det börjar bra. Nummer 9, Oskar Campos skjuter. Och nummer 6, Serfa Gemisi gör 1-0 till IFK Stockholm. Och av bara farten så springer nummer 7, Dida Rashidi in 2-0 till IFK Stockholm. Och det fortsätter, frispark. Nummer 6, Serfa Gemisi och 3-0. Nummer 13, Fredrik Persson serverar nummer 11, Jim Diviak. Och det är reducerat. Rydbo försöker och nummer 13, Fredrik Persson skjuter. Men det här var inte Rydbos match. Istället så gör nummer 7, Dida Rashidi, så här. Thomas Sedenholt skjuter matchens sista skott. Men det slutar 4-1 till IFK Stockholm. I den näst sista omgången måste Rydbo vinna mot Enebyberg. Och det börjar bra. Nummer 7, Tommy Söderlund gör 1-0. Sedan får vi kanske se turneringens räddning.
kolla in nummer 12 Ali på mållinjen. Men det hindrar inte Rybro från att göra 2-0. Målskytt nummer 13 Fredrik Persson. Friläge för Rybro, men Thomas Sedenholt ska inte räddas av Mehmet. Frispark för Enebyberg är bra läge, men nummer 12 Ali skott går över. Thomas Sedenholt friställer Claes Birgersson, men han sätter den inte. Matchen slutar så småningom 3-0 till Rybro. I den sista matchen i grupp C så måste IFK Stockholm vinna mot Ursvik för att klara ett avancemang. Och nummer 2 Fadde Rashidi gör 1-0 till IFK Stockholm. Sedan kommer 2-0 då nummer 21 Arda Selik drar in en frispark. Arda provar igen, men Viktor Jansson i Ursviksmålet gör en bra räddning trots att han går åt fel håll. Men Arda gör sedermera 3-0 för IFK Stockholm. Thomas Kasai provar utifrån, men skottet går i stolpen. Sen får vi se ett samarbete mellan Oscar Campos och Dida Rashidi. Där Oscar Campos, ja vad ska man säga? Fadi Rashidi spikar slutresultatet på frispark. 4-0 till IFK Stockholm. Inget mål där, men IFK Stockholm vinner gruppen och får spela kvartsfinal samtidigt som Rybro IF går till åttondelsfinal.